humor är ju egentligen väldigt viktig. Ja, det är viktigt. Ja, det är jätteviktigt. Jag sitter ju här också inte bara av lidenskapliga grunder, men av vetenskapliga grunder. Och jag kommer ju med en ny, det är ju lagat en ny fransk undersökelse. Hufta. Ja, ja, nu ska jag ta den på norska, då kommer det där vet du dålig fransk. Så jag översätter. Och då visste sig att när du är sur och gör grimaser sånt, så aktiverar du cirka 60 muskler i trynet, hvis du har så många. Någon av oss har någon fler. Men när du smil så aktiverar du bara 16 muskler, så det är ju en fritidsbeskäftigelse som är ganska härlig. Och detta franska forskningsteamet har också slått fast att ett minuts latter tillsvarar 45 minuts motion. Så egentligen skulle detta program, så egentligen skulle detta program vara sponsrat av Norges idrettsförbund, jag vet inte. Men låt nu få det här. Tredje klass ned i din ålder, så tror jag det passar bäst. När jag fick bud om att kom, så var det ett väldigt viktigt bud för mig. Jag kan ju många bud. Jag kan 10, jag kan, du ska inte driva hår, du ska inte slå ihjäl, du ska hedra din far och din mor. Nu är alltså det 11:e budet för mig blir att du ska flira mycket. Jag syns det är ett håll-rejt bud, hvis du syns det är gjort. Nu lever ju i en tid med massa farliga, sexuellt överförbara sjukdom. Alltså, jag tror nästan inte sett med borat i lag med det. Men det är så, så det blir väldigt mycket puritanisme i kölvattnet av detta här. Vi måste vara lite grann försiktiga med att puritanismen har gått så långt att den har spredt sig till torsken utanför Tromsø. Det syns jag har märkt numret för mycket. För att, och det ska jag bekräfta, för att jag läste här i en annons här för halvannan månad sedan. Och då stod det, detta är stor kors på halsen och fängerna i ögonen, så visar vi på Melbo. Där stod det, ops, ops, brukte torsketruser till salgs. Så du förstår att det blir lite småtorsk, det var alldeles. Det var det så platt. Det är väl tangatrusen. Ja, tar i truser, det är lite vanskligare att få på. Men kan man säga att den här puritanismen kan föra till mycket sån begreppsförvirring. Men jag vill säga till dig alla som reser mycket med fly. Och du reser ju ofta med fly runt omkring. Så alltså, hvis du ser ett ord för, som för exempel genitalia, så är det inte ett italienskt flysällskap.